Robinson Camilla om händelsen med Anders Lundin, nu berättar hon. Efter veckans pristävling fick Lag Nord höra ett och annat från programledaren Anders Lundin. Nu svarar Robinson Camilla på kritiken. Robinson är äntligen tillbaka med en ny säsong och i vanlig ordning sitter stora delar av svenska folket som klistrade framför TV:n. Nytt för i år är att legenden Anders Lundin, 64, är tillbaka som programledare, efter 20 år. Han ledde nämligen programmet mellan åren 1999 till 2003. Något som kännetecknar Robinson är spänning, tävlingar, twister och dramatik. Men de senaste åren har även programledarna börjat lägga sig i och komma med tips och råd. I gårdagens avsnitt valde Anders Lundin att ta ton, efter det att Lag Nord förlorat veckans pristävling. Var det energin, undrar man? Ni hejar ju inte på varandra, det är helt tyst, säger Anders i programmet. Vi försöker verkligen peppa, började Camilla Salén Sjögren, 58, och Anders avbröt. Nej, nej, nej. Var? När? Försökte ni peppa, avbröt Anders Lundin. Robinson Camilla om händelsen med Anders Lundin. I en intervju med Hänt berättar nu Camilla hur hon egentligen ser på kritiken. Ja nej, men det var väl bra att han sa det i och för sig. Jag försöker ju heja lite grann, men man hade nog kunnat heja ännu mer och alla hade kanske kunnat vara lite mer delaktiga. Det var en uppmaning till hela laget, tror jag, att vi skulle tänka oss för. Det var ju mer energi i det yngre laget, det var det, och det upptäckte ju vi också, säger hon till Hänt och fortsätter. Det där blev vi ju rätt så irriterade på, att vi inte kunde ha samma energi. Vi var lite sega. Lasseman och Therese beslut för nya lyxvillan, annonsen visar, säljas. Nu återstår det att se om Lag Nord tar åt sig av Anders Lundins ord och om de börjar peppa och heja på varandra. Men om det skulle vara Anders Lundins förtjänst om laget jagar upp sig mer är något som Camilla ställer sig tveksam till. Nej, kanske inte av just Anders Lundin, utan vi kände ju hela tiden att vi måste peppa upp oss, vi måste fightas mer och vi måste samla energi till vårt lag. Vi kände att vi måste samla kraft och peppa oss bättre än vad vi gjort tidigare, så att vi skulle få lite mer go, säger hon och avslutar. Vi försökte ju göra allt för att det skulle bli bättre resultat.